Jag med, tror jag. Och just det, nu lämnade ju vi gruppen. Ja, jag såg det. Jag är helt ensam med den här gruppen. Då drar vi. Kom. Vi kommer, Kim. Vänta, ni ska vi se likadana ut? Jag vet inte. Men mamma är det många. Det spelar ingen roll. Vi är lika i alla fall. Ja. Var är du? Där. Jag fattar inte det här. Du behöver inte övernatta. För ögonblicket finns. Va? Övernatta gör man ju om man har råd. Ja. Och om man vill fortsätta på sina uppdrag. Okej. Okay. Men du har fortfarande uppdrag kvar så du behöver inte övernatta. Okej, okay, så när mina uppdrag är slut så kan jag övernatta så får jag en ny uppdrag. Ja, men det kostar pengar. Starcoin, så det får man när man är Star Rider. Varje lördag. Eller så får man köpa. Oj. Vad fan, jag var ju redan. Var är du nu då, Kim? Eller Brigitta? Nej, jag kallar mig Kim. Det lät bättre. Brigitta. Jag letar efter nästa quest. Var är du? Kolla, en häst utan ryttare! Wow. Jag vet inte vad jag ska faktiskt. Men var jo, jag hittar. Jag är där jag var innan. Smeden. Inne i stället. Vill du rätta här nu? Jag ser inte dig. Där var du. Justin Bieber letar efter dig. Nej. Jo. Hon sa det. Du får gå ur gruppen. Okej, okay, vänta då. Det är ett kryss. Vi kommer en championatgrupp igen. Men herregud. Okej, nu har jag lämnat gruppen. Och jag har bjudit in. Jag sa det. Nu är vi alla tre tillsammans igen. Så, Vänta lite. Va? Ska jag vänta? Ja, jag fastnade lite med hästen. Okej, jag ska... Hur vet man... Vad sa ni nu? Om man kollar på kartan? Ja. Det ska vara gul eller grön prick. Jag har en grön och en gul. Ja. Och jag tror att det ska finnas en grön prick här inne. Ja, det gör det. Jag tror det är Justin. Ja. Bieber. Nej. Säg inte så om vår Justin. Hej. Hej, Birgitta! Jag letar efter dig. Ibland så får du en sak när du avslutar ett uppdrag. Du kan dra klädesplagg och utrustningsdelar från din ryggsäck till ditt karaktärsblad för att använda den. Eller så kan du dubbelklicka på dem i ryggsäcken. Du kan också få nya saker genom att köpa dem i affären. Yeah! Så. Hur vet man vilka som är bästa? Du ska ha... Om du vill vara snabb ska du ha snabbhet på hästen och rida på ryttaren. Okej. Okay. Men du kan inte ha bra kläder nu. Nej. Nu snackar jag med Justin Bieber igen. Trevligt att träffa dig igen. Trevligt att träffa dig, Justin Bieber. Okej, nu ska jag hitta en ryktbost, en hovkrats, en hink och lite hö. De är runt om där. Du ser ju orange lite. Ja. Mm, det är de uppe på typ. Fan, jag missade. Äh,
plockar man upp dem då? Trycker på dem. Jaha. Jag tror det bara var det där igenom då. Fan vad mycket jobb det är man måste göra. Så är det i ett riktigt stall också? Ja, det är tur att jag inte äger någon häst eller så då. Nej, men du ska köpa en till mig. Visst. Tack. Jag sa det där ironiskt. Nej. Okej, jajamän. Det här redskapen behöver bra jobbat. Tack som fan. Nej. Nu är det dags att börja. Kliv av hästen, öppna din ryggsäck och använd redskapen på Crazy Dream. Ett i taget. Vad gör ni för nytta? För nytta nu. Vi väntar på dig. Okej. Okay. Måste ha jävligt bra tålamod om de kan vänta på mig. Ja. Så. Jag bostar min häst nu. Wee. Här får du lite hö. Och vatten behöver du också. Nej. Fan vad duktig du är, drick upp allt. Okej. Okay. Jag var klar nu då. Mm. Bra jobbat, Birgitta. Här på Måland behöver vi alltid hjälp med att ta hand om våra hästar. Och nu vet jag att jag kan lita på dig. Titta på ansvarstavlan i stallet och se om det finns några stallsysslor som behöver utföras. Vi uppdaterar den varje dag, så kom ihåg att titta på den varje dag. Yeah. Ja, du tjänar pengar på att göra stallsysslor. Jasså? Mm. Kan man köpa saker med de pengarna? Ja. Kläder och sånt? Ja. Okej. Okay. Jag höll på att glömma att jag precis fick höra från min far Thomas att han ville träffa dig. Jag har berättat om din strålande insats i stallet och det verkar som att han blivit nyfiken. Han vill tydligen fråga dig om någonting väldigt viktigt. Han ville inte säga vad det var. Men jag kunde se på hans blick att det säkert var mycket viktigt. Du borde kunna hitta honom i den vänstra delen av stallgården. Klart du kan. Okej, var är ni någonstans? Visa vägen vart jag ska. Du ska bara här. Okej, vänta. Fel håll. Ja, vänta. Jag håller på att vända på hästen. Min ryggsäck är vägen. Vi står precis vid honom. Vänta. Tom för bla bla bla. Jag fattar inte. Vad är det för något jag har fått upp här? För 300 jordig killing är den lånade hästen din. Det är ett fantastiskt erbjudande. Ja, du kan köpa din häst. Du kan köpa din häst. Alltså. Men om du inte har råd så behöver du inte göra det än. Okej. Okay. Jag har bort 80 hästpengar. Jovic Killings. JS. Nej, hästpengar. Säger jag inte. Jovic Killings. Tack för att du kom hit så snabbt, Birgitta! Situationen Mr. Campbell från GED håller på att fullständas på rö. Jag behöver din hjälp. Det här är bekymmersamt, den där slämmiga gamen Mr. Campbell planerar att vräka oss och jämna målanstallet med marken. Jag fick precis höra att han nästan har övertygat rådet och jag har knappt någon tid kvar att stå på honom. Just nu håller hans läskiga lantmätare på att placera ut sin utrustning så att du kan göra en detaljerad karta över det planerade sprängarbetet och visa för rådet. Jag vet att jag är den här markens rättmätiga ägare, men jag behöver mer tid. Blablabla. Ännu mer text. Okej, okay, stäng av GPS-utrustningen utan att låta lantmästaren från GED säga till dig. Mm, då ska du hit. Kom. Okej. Okay.